Så det första som kom till mig när jag började läsa, mm. det var ju att boken, inledningen börjar med ett brev och där introducerade du direkt huvudkaraktären mm. så att säga. Och då, det som kom till mig var, eller frågan som jag skrev ner här var det, när, när kom du först i kontakt med Mia och hennes berättelse? Wow. Ja, alltså, ja då kan man kanske sätta tittaren in i sammanhanget. För att, ja. för att grunden är att det är ju en, det är en skönlitterarbok det här. Ju, I alla fall på ytan. Och det är, det är en, en bok som primärt vänder sig till, till ungdomar. Mm. Den kommer att vara i fack, facket ungdomslitteratur. Mm. Och den har två huvudkaraktärer och det är då Mia som är 16 år i vissa delar av boken. Och sen så Johanna då som är 21. Och eh, bokens jag är då Mia 16 år. Och den börjar med att, att Mia ställer sig på tågspåret och vill inte leva längre. På grund av att hon mår väldigt, väldigt, väldigt dåligt psykiskt. Med ångest, ångest, panikattacker och försöker lösa det genom att ja, men, hantera det. Hon, hon skär sig, hon har en ångestdagbok mm. och, och försöker kontrollera vissa delar i livet. Och, och Varifrån den karaktären kommer? jag? då är det så att den karaktären kommer dels från mig själv. Mm. Eh, där jag levde ett liv i ångest och panikattacker och återkommande depressioner i många år. Kombinerat med glädje och kärlek och tacksamhet. Du vet, livet går upp och ner. Men det var väldigt mycket ner och väldigt djupa dalar då. Så dels är, är Mia sprungen ur min egen berättelse. Mm. Och den konkreta berättelsen också när hon står på tågspåret och, och ska kasta sig framför tåget. är också min egen berättelse. Men sen är också med en kombination av alla de unga tjejer och killar som jag har haft förmånen att coacha och vägleda de senaste åren. Unga tjejer och killar som har kommit till mig i pratstund där jag har kunnat visa upp något väldigt hoppfullt budskap. Mm. Och där de då har berättat sina berättelser som de har varit med om. Lite kort, det handlar om övergrepp, det handlar om ätstörningar, det handlar om ä, droger. Och... Så med en kombination av mig men också ä, pålagt med en massa sanna berättelser där unga tjejer och killar berättat om sina egna liv. Och sen såklart också ä, lite fiktion i detta mm. eftersom det är en skönlig. Mm, mm. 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 Så spännande <laughs> och så mäktigt, så stort. Ja ähm... Boken kom till mig, jag har ju skrivit tidigare en bok som, som väldigt många tycker om, tacksamt nog, som heter ”Bara en tanke”. Mm. Som, som representerar ett nytt psykologiskt fält, kan man säga. Den handlar om tre stycken principer, tre stycken fundamentala principer som, som förklarar hur alla upplevelser av livet skapas psykologiskt, från insidan. Mm. Exempelvis framtiden finns inte mer än som en tanke i den här stunden. Det finns ingen framtid. Mm, mm. <laughs> Faktiskt. Men det finns heller inget förflutet. Mm. utan Den enda stund som finns är det pågående ögonblicket. Och resten är skapat av en tanke mm. i medvetandet. Och Det har jag skrivit om tidigare och det är en bok som, som väldigt många tycker om. Mm. Den här boken finns också hos många psykologer. Men jag har velat att den här boken ska komma ut, den här bara en tanke som jag pratar om i min tidigare bok, Jag har att det ska vara ännu mer hos psykologer, hos psykiatriker och på sjukhus och hos kuratorer och beteendevetare och på skolor. skolor. Men jag har märkt att det här fältet, det här traditionella psykologiska fältet, är väldigt reglerat. Mm. På gott och på ont. Mm. På gott därför att mycket utanför det fältet är väldigt mycket humbug och gissningar. Mm. Men på ont därför att innanför ramen för det här fältet, tyvärr, bygger också på gissningar, hypoteser, teorier, modeller och som jag då vill säga förhoppningar, men som inte är sanna. Mm. Utan det finns ett, ett missförstånd som hela den traditionella psykologin bygger på. Och Det där missförståndet har jag sett och skulle vilja reda ut genom att och prata om, kan vi titta på det här med psykologin ur en annan synvinkel. Mm. Vilket alltså, missförstånd. Jag, jag kan komma till det. Yes. Men så har jag knackat på dörren mm. då, liksom. Här, låt mig komma in och få visa. Om ni bara tittar här så har jag någonting som... Mm. Mm. Men så har de varit lite för lite intresserade. Mm. Så jag kände, jag låter bli det där och knacka liksom, trycka ner mitt budskap hos andra. Utan istället så skriver jag en bok som riktigt säger till dem som jag egentligen vill nå. Va? Mm. De här unga tjejerna och killarna som mår väldigt dåligt och kunna visa mitt hoppfulla budskap direkt till dem. Så jag hoppar över hela det här traditionella fältet. Mm. Jag behöver inte in där utan jag går direkt till de här tjejerna och killarna. Och det är ju väldigt, för att jag kan ju känna skillnaden med skönlitteratur. Där kan jag ju jämföra den här boken lite grann som Alkemisten. Mm. Mm. av Paolo Coelho mm. För att det är ju också en berättelse. Yeah. Men den har så starka budskap i sig och det är så lättare att ta till sig. För jag menar, om, det, om man bara läser fakta. Mm. Det kan vara väldigt svårt att bara mm. ta in. Det är så här eller det är inte mm. så här. Och det, man, man kan bli väldigt fort avstängt yeah. och, och stänga in. Mm. Liksom. Och när det, när det är en berättelse så är det lättare att... Alltså du är inne där. Mm. Du ser berättelsen, det blir mm. som en film. Och i filmen så finns det ett budskap. Ja. Och i budskapet så kommer du hitta och relatera till dig själv och liksom hitta det här, just det. Jag är så glad du säger det för att det, det du berättar det är den idé jag har haft. Va? Mm. Jag möter de här unga tjejerna och killarna, och det behöver inte vara så unga tjejer och killar, det kan vara vem som helst. För jag mm. möter dem i berättelser som man känner igen. Va? Mm. Berättelser av Oro, berättelser av att vara i en familj där det kanske är lite stökigt mm. och det kanske förekommer alkohol eller skrik och liv och bråk. Berättelser om att, att det kan vara nätmobbing. Mm. Berättelser om att man är ibland lite låg, man går till kuratorn. Den, den här berättelsen som man kan känna igen. Och att jag börjar i den och den är dessutom lite spännande. Det finns mm. lite rörelse i den här berättelsen. Vi har en annan karaktär som heter Daniel som mm. kommer in i berättelsen. Vi har att det händer saker som man undrar vad kommer att hända sen? Mm. Så, så precis det som du beskriver att det blir som en slags film. Mm. Men bortom den här berättelsen så finns det här hoppfulla budskapet då, mm. som, som egentligen är det som jag tyckte var det viktigaste med mm. den här boken. Och du ställde en fråga innan. Ser ni om det här med missförståndet? Just det. det stora missförstånd som jag själv upptäckte då det var att hela den traditionella psykologin bygger på att hur vi mår här inne det finns faktorer som påverkar det som handlar om vår bakgrund, vår uppväxt eller vår situation vi befinner oss nu, vilken omgivning vi har eller vilken framtid som stundar. Liksom, hur det här ute får oss att må på ett visst sätt här inne. Det är ett sätt att se på psykologi som är väldigt vanligt. Problemet med det är att upplevelsen kan variera oberoende av det där ute. Det vill säga att ibland mår man dåligt kring situationen men ibland mår man bra trots situationen. Det vill säga att det här är någonting vi har missat. Om det vore situationen i sig eller det förflutna i sig så vore det på något vis kört. och vore man offer för den här situationen. Men då har man också börjat titta inom psykologin att ah, kanske finns det en psykologisk värld som är, som är byggd av förväntningar och förhoppningar och begränsningar, övertygelser, attityder. Vi kan kalla det tankar. Mm. Och Ganska lätt kan man säga att hur man upplever världen beror på vilken tanke man har i sinnet. Och Då gör man inom den traditionella psykologin, gärna inom fältet KBT, då gör man gärna slutsatsen att det gäller att tänka på ett visst sätt. Du vet, om du tänker trevligt om en framtid som ännu inte har hänt så mår du trevligt. Mm. Och Det där är ju sant. Det vill säga att det jag tänker är det jag upplever. Problemet inom den traditionella psykologin, ett av problemen, ett gigantiskt problem, det är att man har fått för sig att tanken finns inom ramen för vår kontroll. Va? Mm. Det vill säga att man ska lära folk hur man ska tänka eller hur man ska sortera sina tankar. Det finns bra tankar det finns dåliga tankar. Men det jag visar i min bok och det jag visar i mina föreläsningar och min coaching är att en tanke är ingenting annat än en tanke, det vill säga ingenting men verkar vara någonting för den som tänker. Mm. Så principen om tanke innehåller två ingredienser. Båda är sanna. Det är ingenting. Mm. Det säga, vilken tanke man än tänker är det bara en tanke, ingenting. Det går inte att fånga, det går inte att ha i en burk. Men det finns en annan ingrediens i tanken, det är att den verkar vara någonting. Mm. Så tanken är som regnbågen. Va? Mm. Vi kan liksom inte tänka bort det vi ser den verkar vara där trots att den inte är. Utan min bok handlar mer om att avslöja vad tanken är, att avslöja vad en upplevelse är. Mm. Och ju mer man ser att det man upplever är inte riktigt lika verkligt som det verkar vara, desto lugnare blir man. Man blir inte så reaktiv i sitt liv mm. kring de upplevelser man har. Det, det är ett sätt att mm. berätta mm. vad min bok handlar om. Mm. Hur kom du till insikt om att den här berättelsen skulle just ta form i en bok? Alltså skriftformat. Mm. Jag tror att för flera år sedan så gav jag ut en citatbok. Mm. Jag gav ut den på en tjänst som heter Book on Demand. Mm -hmm. mm, och där är jag mm. liksom att om jag har något som jag vill berätta för världen i bokform mm. så behöver jag inte vänta på att någon annan ger ut utan jag ger ut det själv. Mm. Så gav jag ut en bok själv och så sålde jag den citatboken på mina föreläsningar. Och då öppnade det upp för mig att jag kan skriva vilken bok jag vill. Mm. Och då öppnade det upp för mig att jag kan skriva en riktig bok. Jag skriver en bok om, om de insikter som jag har fått de senaste åren kring att vi människor vi har liv i oss. Mm. Det livet ger oss ett medvetande och från detta liv dyker det upp en tanke. Och tanken formar en framtid som inte finns tanken formar ett förflutet som faktiskt inte äger rum nu mer än som en tanke. Och så berättar jag om detta, dessa tre principer. Livskraften som lever i allt levande, medvetandet, denna skärm, denna arena där det spelas upp och tanken som skapar upplevelsen för oss. Principen tanke är oerhört viktig. Och så skrev jag då en bok som heter bara en tanke som visar att tanken är inte lika verklig som den verkar vara bra för att vi tänker den. Men medvetandet är som en projektor den gör tanken verklig. Mm. Och avslöjar vi tanken som ingenting så det som är kvar är inte tomhet utan det är det här livet, princip nummer ett, livskraften, friskheten. Psyket är alltid friskt, det är klart, det är kärleksfullt, det är tacksamt, rofullt, sinnesfritt. Och så skrev jag en bok om den och jag väntade inte på att någon skulle ge ut den utan jag gav ut den själv. Mm. Däremot när jag hade gett ut den själv så var det ett förlag som bestämde sig för att ge ut den i mm. en andra upplaga. Då när jag hade gjort det så föddes den här idén att jag vill skriva en skönlitterär bok. Mm. Men jag väntar inte på att bli vald. Jag skriver boken och så ser jag vad som händer. Och när boken var klar så skickade jag den till ett antal förlag. Mm. Säkert 20 stycken. Och då var det tre som nappade. Mm. Och ett av de förlagen heter då Erlin Publishing. Och jag är så tacksam mm. för jag kände att det är ett förlag som jag ville jobba vidare med. Just. Och Erlin Publishing då har ju satsat på mig och hjälpt mig att göra boken ännu bättre. Mm. De tog in en redaktör, de har tagit fram då det här omslaget med en designer. och att De har jobbat stenhårt för den här boken, jag är så tacksam för det. Så någonstans tog boken form från det faktum att jag visste att vill ingen ge ut den, så ge ut den själv. Mm. Så det är ett tips till er som lyssnar. Vill ni ge ut mm. böcker, skriv, skriv, mm. skriv och sen så kan ni ge ut en själv. Det finns massor med känslor. Book on demand, men det finns flera. Mm, mm. Och sen ibland då och då så finns det ett förlag som säger, men vi tror på din idé och vi tror på dig. Så inte vänta med Nej. någonting Det är det klassiska man gör. Man har yeah. lite såhär, jag måste ha detta innan jag kan yeah. göra detta. Så det är bara egentligen, har du en känsla, yeah. manifestera det. Och så var ju världen förr va? Att om du var musiker så fick du ju vänta till ett ett skivbolag det. Eh, valde dig. Va? Om du var författare fick du vänta till ett förlag valde dig. Om du var musikalartist så fick du gå på auditions. Mm. Och, och det är bara en liten del av världen som fortfarande är så. Mm. Utan om du vill bli dokumentärfilmare, köp en kamera och börja filma. Mm. Eh, skapa en YouTube-kanal. Vi har alla Allt. förutsättningar yeah. idag till att bli publicerad. Alltså det är bara att göra yeah. själv. plattformarna yeah. där. Så häftigt! Jag har ju nästa fråga som jag har skrivit mm. här. Det är ju, hur är ditt personliga liv kopplat till Mia? Men det känner jag att vi redan har ju... Du har redan hunnit dyka in i det lite yeah, grann. Ja, yeah. ja. För att, att Mia träffar Johanna. Mm. Och Johanna har haft ett liv i ångest i flera, flera år. Mm. Men fann dessa tre principer. Principen om livskraften, medvetandet och tanken. Mm. Och när hon såg att det hon upplevde i Johanna var inte lika verkligt som det hon tänkte att det var. Mm. Hon såg att det här övergreppet som Johanna var med om, hon var, det var en släkting som förgrep sig på henne. Att övergreppet faktiskt var över. Mm. Det vill säga att det obehagliga som hände händer inte nu. Mer än som en tanke. Och det är en enorm skillnad att vara rädd för något så fruktansvärt som ett övergrepp än att vara rädd för något så futtigt som en tanke. Mm. När man väl fattar vad en tanke är. Va? Och, och, och Det där insåg Johanna och, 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 och tankarna kunde skingras och det som var kvar var den här klarheten. Och den klarheten och, och den här friskheten har alltid funnits bortom tankarna. Mm. Mm. Det enda som händer med oss människor är att vi trasslar in oss i sig vårt eget tänkande. Försöker trassla oss ut genom att tänka mer. äldre. oskyldigt? Försöker grubbla ut lösningar. Problemet är att det går aldrig att grubbla ut en lösning utan lösningar, svaren på våra problem kommer när tankarna skingras. Va? Mm. Så fort tankarna skingras så vet vi vad vi ska ja. göra. Och Det där berättar då Johanna genom boken för Mia. Så Mia också kan komma till insikt om att det som står i vägen för hennes välmående är faktiskt något så futtigt som en tanke oberoende vilket innehåll som så här, tanken mm. producerar. Jag blev väldigt nyfiken, vem var din Johanna i denna berättelsen, i din berättelse? Underbart. Underbar fråga, tack! Och, och Johanna är då flera. Mm. Därför att det som hände var att efter många års oro och ångest och panikattacker och depressioner och jag ställde mig på tågspåret och blev räddad av en psykläkare så den första Johanna var den här psykläkaren som faktiskt tog mig i handen och ledde mig därifrån. Och jag har honom var evigt tacksam för mitt liv. Sen gick jag i psykoterapi och sen gick jag i KBT. Men jag blev bara sämre och sämre och sämre. Mm. Så efter åtta månaders psykoterapi så var hon klar med mig. Men jag mådde sämre än någonsin. Hon var jättetrevlig men oskyldigt så grävde hon i mitt förflutna som om det förflutna kunde påverka mig nu. Mm. Det kan det inte, det, det är bara en tanke. Va? Det visste jag inte då. Mm. Däremot så en dag i mitt sökande, ungefär två år efter detta, när jag mådde sämre och sämre och sämre, så såg jag ett videoklipp på nätet. Och Det var en man som tittade rakt in i kameran och så sa han You have bought into the wrong model of the world. Och Det gjorde mig intresserad. Alltså han sa ungefär, du har inte förstått någonting. Det är något de missförstått. Och så sa han en sak och det betyder säkert inte något för er som lyssnar nu men för mig betyder det allt. Han sa, the past doesn't exist. It's just a thought. Mm. Och på något vis öppnade det upp sinnet för mig. Men det är fan sant va. Alltså jag såg vad som fanns bortom hans ord va. Och jag vet inte var videoklippet finns idag, jag vet inte vem han var men det öppnade upp mitt sinne va. Det förflutna finns inte, det över. Vad som än hände då i min barndom händer inte nu. Det enda som händer det är att jag tänker. Det enda det är en tanke, inget annat än en tanke som verkar verkligen att jag tänker, dra åt Så det var den först, eller den andra Johanna då va. Sen ganska snart så läste jag en bok som hette The Enlightened Gardener. Den upplyste trädgårdsmästaren och den var skriven av en man som heter Sydney Banks. Sydney Banks. Och Sydney Banks är egentligen den, den största Johanna av dem alla. Mm. Därför att Sydney Banks faktiskt redan på 70-talet formulerade tre stycken principer. Mm. Och de tre principerna är egentligen det som psykologin saknat. Psykologin idag bygger på hypoteser, gissningar, övertygelser förväntningar, förhoppningar men har saknat principer, något som är sant alltid. Hur kan man i ena stunden uppleva oro men i andra stunden uppleva ro trots att världen är densamma? Mm. På samma vis, hur kan världen vara rofylld men, men du upplever oro? Och hur kan ibland upplevelsen vara konstant trots att världen ändras? Det förklarade Sydney Banks med principen om det liv som lever i allt levande, principen om medvetandet och principen om tanken. Och De tre principerna, när jag upptäckte dem, så förändrade de mitt liv. Och principerna i sig är bara ord. Va? Mm. Men de är vägvisare som pekar på något fundamentalt. Det verkar banalt, tanken verkar banal. Medvetandet, ja det verkar väl banalt. Och att vi är vid liv, ja det verkar väl banalt. Men när man stannar upp och kollar efter mm. så är det självklart och fundamentalt. Va? Och Sydney Banks, hur han upptäckte principerna, det är en väldigt spännande historia. Mm. Därför han mådde lite dåligt, inte jättedåligt, men han mådde lite dåligt här. Livet var väl upp och ner. Och han träffade en psykolog som gick och pratade. Och så sa Sydney Banks, jag har så dåligt självförtroende. Jag har, har så dåligt självförtroende. Så råkade psykologen säga, uh, you only think that. Mm. <laughs> det är bara som du tror, det vill säga det är bara som du tänker. Det är bara en tanke, inget annat än en tanke. Det enda vi människor kan uppleva är vårt eget tänkande och det enda där är en tanke, ingenting. Mm. Och Sydney Banks såg detta. Och han fick en sån gigantisk insikt kring mm. vad det här livets teater egentligen är. Inte lika verklig som det verkar vara. Mm. Så Sydney Banks då är den äkta och den enda egentligen, Johanna. Mm. Fast egentligen inte Sydney Banks heller utan det är han pekar på. Mm. Mm, mm, exakt. Mm. Uh, så nästa fråga föddes ur att uh, jag vet att det är min egna process när jag skriver någonting om det är blogginlägg eller om det min kommande bok. Att... Jag har en tendens att stanna upp och tänka till. Och när jag gör det så tar jag bort. Men sen så lägger jag tillbaks det igen för att jag känner att det kommer ju ut i stunden som jag skapade det. Mm. Och det känns autentiskt. Mm. Utan, så att när, jag kände det att när jag tog bort så kommer jag in i just mina tankar. Och så här, Nej men det här låter inte riktigt... Alltså mm. så här, jag kommer in i det här. Mm. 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 Så min fråga är ju då att... Har du redigerat bort eller tagit bort någonting yeah. ifrån boken? Alltså den här boken, den här har jag nog hållit på med i två och ett halvt år faktiskt. Mm. Och för mig, alltid att skriva är en process. Det handlar om att låta flödet flöda och så mm. handlar det om att kolla efter vad blev det och sen handlar det om att ta bort lite och så låta flödet flöda. Mm. Eh, flödet kommer från denna källa av liv. Va? Så när man öppnar upp sinnet så får det här liv och så får det flöda. Mm. Så kommer det ibland lite bra och ibland lite bättre men ibland riktigt dåligt. Mm. Va? Mm. Och eh, när jag skrev den här boken så ville jag verkligen göra en skönlitterär bok som jag, som jag kände att det skulle vara en, en bok som jag kunde vara stolt över. Som jag, det här ska bli en bra bok. Mm. Och Så kände jag från början, jag är inte van vid att skriva skönlitterärt så att om jag behöver hjälp så finns det ingen prestige utan jag vill göra en bra bok på ytan, den här, mm. den här berättelsen så att mitt budskap kan bäras fram av en bra berättelse. Så att, behöver jag hjälp så tar jag hjälp. Så jag skrev den här boken och eh, när jag var klar så kände jag att ja, men det blev inte så bra som jag önskade. Mm. Så att jag kontaktade en författare som jag känner som heter, han hette tidigare Leffe Delo men nu heter han Leffe Grimwalker och som är en känd författare bland annat på, på Storytel och gjort många ljudböcker. Så jag lät honom läsa min bok och han hade varit lektör på min förra bok också så att han läste den och gav mig en hel del förslag på hur man kunde jobba med gestaltning av karaktärer och liknande. Så när han hade gjort det och fick tillbaks den och han hade gett lite exempel så jobbade jag ytterligare kanske ett halvår med att skriva och skriva om och skriva och skriva, och skriva om. Sen kände jag att det var klar. Jag, nu är jag nöjd med min bok. Va? Så då skickade jag den till olika förlag och då, då nappade bland annat då Erlin Publishing. Men då sa de faktiskt så här att vi, vi tänker bara ge ut din bok om du är beredd att, att skriva och skriva om. Mm. För de sa vi tycker den är så bra men den kan bli ännu bättre. Mm. Okej, okay, sa jag. Och jag hade ingen prestige så jag kände wow nu får jag kanske den hjälp som jag behöver för att få den ännu bättre. Och då sa de att du kanske inte vill skriva om och det är okej. Okay. Och det var respekt kände jag men vi vill skicka över så här ser vi på att du skulle vilja jobba. Vill du inte så så nej, men då är inte vi intresserade. Mm, mm. Ja men då sa jag, skickar skicka över. Och då fick jag liksom fyra, av, fyra stycken av fyra sidor Och vissa av dem var småsaker men vissa väldigt stora förändringar. Mm. Så jag beställde en resa och åkte utomlands i, i en vecka och skrev heltid, eller dag och natt i princip. Mm, mm. Och skrev och skrev om och skrev och skrev, och skrev om. Och sen skickade jag till dem och sa dem, nu vill vi ut i bok. Mm. Så vi skrev avtal då. Mm. Det som hände sen, sen tog de in en redaktör. Hon heter Vanja Winter och det är en fantastisk kvinna, ett språkgeni. Hon är, hon är skitrolig, underbar och härlig på alla sätt. Hon har dessutom jobbat med Fredrik Backman, en man som heter Ove. Jobbar, jobbar med det hon gjorde, hon gick igenom denna text med mig så att vi har höjt den ytterligare. Så Vanja Winter och tillsammans då med men en tjej på förlaget som har trott på mig hela tiden som heter Elin Westerberg. Mm. Hon har samma efternamn som jag men vi är inte släkt. Men mm. nästan släkt känns det som. Mm. De har trott oerhört mycket på mig och hjälpt mig att lyfta språket och berättelsen ännu högre. Och sen då Sofia Schutz som har gjort omslaget. Mm. Och sen så då Carl johan som äger förlaget och Fredrik som jobbar med marknadsföring. och Sen så tar vi in då PR-byråer då va. Bland annat gul PR och sen Asefa kommunikation som hjälper mig nu. Vi, vi är ett team bakom boken. Va? Eh, berättelsen är min, eh, budskapet är det jag vill berätta. Men att göra det har jag fått den hjälp som jag behöver för att ta den till de höjder som jag, tycker, jag själv tycker att boken har. Så det, är, det har varit ett tufft jobb. Mm. Det är verkligen ett hantverk. Och har, har fått lära mig mycket under processens mm. gång. Hur man jobbar med karaktärer, hur man får spänning och hur man får ett driv Och driva mm. boken framåt. Och samtidigt inte dölja huvudbudskapet, de här tre principerna. Mm. Ja, nu har vi ju varit inne lite så här på, mm. på de flesta frågorna mm. som jag har kvar här, vilket är jättekul. Så du var inne lite på att du åkte iväg i en vecka för att skriva och skriva mm. om och så här. Och då har jag den här naturliga frågan. Mm. När, när och var kommer du i kontakt med den här källan bäst? Alltså hur, hur ser dina skrivrutiner ut? Mm. När frodas du i den energin mm. och känner att kanalen är öppen mm. så du bara kan sitta och få ut allting som kommer till dig? Egentligen är den öppen hela tiden. Mm. Jag kan skriva när som helst och var som helst. Och... Därför att jag är detta flöde. Vi människor är detta flöde. Vi är detta liv. Däremot så, det vi kallar livet. Du vet livspusslet va? Med fru och barn och jobb och allt sådär. Kan ibland stå i vägen för att låta flödet hamna som en text va? Det vill säga att om du ska låta flödet hamna som en text behöver du ju faktiskt sitta ner och skriva va? Och då är det så här att jag har så många projekt igång. Jag är bokad som föreläsare nästan varje dag. Jag är bokad som coach flera dagar i veckan. Eh, och för att kunna skriva så behöver jag ibland bara säga att men nu får inte ni andra pocka på min uppmärksamhet. Mm. Inga fler kunder nu och inga fler dejter med min fru utan mm. nu åker jag går iväg och är för mig själv en stund. Mm. Så det är mer så. Mm. Och då passar jag på att åka till ett trevligt ställe. Jag älskar ju Spanien så jag var mm. Jag var i Alicante stad en vecka och jag var i Barcelona stad då en vecka. För jag älskar Spanien och tapas. Och då kan man skriva så kan man träna och mm. äta. Skriva, träna, äta. Mm. <laughs> Väldigt fin cirkel. Yeah. Yeah. Mm. Ja men spännande. Jag gillar det du säger faktiskt. Att, att det alltid är öppet men att det vi kallar för livet mm. kommer emellan. Mm. Det säger så mycket för mig också. Alltså så att man inte ska vänta på rätt tid och plats för att mm. känna att man kan skapa utan att vi är ett ständigt skapande yeah. egentligen. Jag lyssnade på en kille, han heter Seth Godin, mm. som sa det här med skrivkramp, att det är, det är något hittepå. Mm, mm. Vi får ju aldrig rörmokarkramp va? Mm. <laughs> Tror jag något sånt han sa. Mm. Och det, där, det där är så tydligt tycker jag, att vi är denna källa av flöde. Mm. De ord som, som kommer och mig flödar från denna källa. Bob Dylan fick en gång frågan, hur har du kunnat skriva Mr Tambourine Man? Mm. Och han sa, det har inte jag skrivit. Och journalisten blev ju jätterädd, journalisten var rädd redan sedan innan för mm. det är Bob Dylan, han brukar vara rätt jobbig men Ja men har du inte skrivit? Nej den har inte jag skrivit. Jo men du har du. Nej, nej, jag har tecknat ner den. Va? Mm. Men har du läst ordarna Jag kan inte skriva sånt utan jag var bara uppkopplad till denna källa och flöde. Mm. Och den finns där. Vi är denna källa. Vi är mm. detta liv. Princip nummer ett. Vi är detta mm. liv. Det är friskhet och det är sinnesfrid. Men det är också potential för skapelse. Mm. Kreativitet. Flow. Flow ja, ett annat ord. Mm zonen, mm, balans, ja, harmoni. Ja, ja. Samma. Mm. Så många ord men mm. en källa. Mm. Det gäller att leva i nuet. Å mm. <laughs> andra sidan nu är den enda stund som <laughs> finns. Allt annat är en dröm. Mm. Va? Mm. Så att... Och ur, ur detta flöde så... Det första, säger jag Var att jag ville ge den här boken till de här unga tjejerna, de här mm. unga killarna. Men det som har hänt nu, det är att jag har upptäckt att de flesta som tar emot bok, boken det är mammorna och papporna till dessa unga tjejer och killar. Va? Och det är underbart för att mammor och pappor i min ålder, lite yngre och till och med lite äldre också, de, de tar denna bok och läser den och upptäcker någonting för första gången och sen vill de ge det som en gåva till sina, sina ungdomar, till sina barn. Och jag har haft liksom, jag tror en 70-80 testläsare nu innan boken ges mm. ut. De allra flesta är ungdomar. Mm. Men också många, eh, så att säga, mammor och pappor mm. som bara säger, den här boken den vill jag verkligen liksom att mina barn ska läsa. Mm. Och Annars läser jag den för dem. Mm. Mm. Så en stor marknad, tror jag, när boken kommer mm. ut, är faktiskt dessa mammor och pappor. Men det är ju det så viktigt kan jag tycka för att jag tror att föräldrar har en utmaning med att verkligen se och höra mm. sina barn. Yeah. Att man inte riktigt vet egentligen vad som pågår. No. Så det, det, det händer. Det här en stor faktor till psykisk ohälsa som har varit för mig det är misskommunikation hemma. Mm. Och när det är misskommunikation hemma, den tryggaste platsen mm. som du egentligen kan vara på. Mm. Där du ska känna dig trygg mm. och öppen och kunna mm. berätta vad som har hänt under mm. din dag i skolan mm. och så vidare. Och när, när man känner att man inte kan göra det för att mamma eller pappa inte hör vad du säger. Så otroligt viktigt sen ja. Mm. Uh, träffade nyligen en tjej som är typ 22-23 år som berättade att det värsta i hennes liv var att hennes föräldrar oroade sig för henne. Mm. Alltså deras kärleksfulla handling att oroa sig för sin dotter var det värsta hon mm. visste. var Därför att det fanns ingen trygghet i hemmet. Hon möttes hela tiden av oro kring vad hon skulle göra och vem hon var. Mm. Så hon blev så extremt osäker på vad hon skulle göra och faktiskt vem hon var. Hon fick inte vara den hon var. Detta liv, denna mm. trygghet, denna ro. Och för mig var det sådär, det blev bara så tydligt hur jag ser hur, hur många unga tjejer och killar faktiskt har det. Deras föräldrar, oskyldigt och egentligen av omsorg, oroar sig kring sina barns tankar. Mm. Vilket gör att barnen tror själv på det de tänker. Mm. När barnet är riktigt små och det lilla barnet fantiserar att det är Britney Spears med hopprepet. Va? Mm. Mm. Så säger föräldrarna, oh vilket fantasi barnet har. Va? Men om det här hopprepet blir till en orm. Va? Så barnet är jätterädd för ormen. Man tar inte åringen till en psykoterapeut. va? Mm. Utan man ser vilken fantasi barnet har. Mm. Mm. Va? Och barnet fortsätter att fantisera, det vill säga tanken tar form och skapar en verklighet för barnet när barnet blir 5, 6, 7, 8 år. Och vi skickar inte iväg barnen för att de har tokiga tankar. Va? Mm. Men när de sen blir 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 år. Va? Då bekräftar vi att det är något annat än tankar. Därför vi människor fortsätter att fantisera oss genom livet. Men vi vuxna vill inte Kalla det fantasier, mm. så vi kallar det oro, ångest, rädsla. Mm. Och då har vi någonting att hantera och då måste vi fixa världen eller fixa tanken. Mm. Och det är gigantiska problem och mitt sätt att se på det det är att det skapar all den psykiska ohälsan. Det vill säga att vi gör tanken till en demon. Mm. Men tanken är ingen demon, tanken är ingenting. Mm som verkar vara någonting för alla som tänker. För tanken skinkas via medvetandet till synen från insidan, mm. till hörseln, mm. lukten, smaken och framförallt till känslan. Mm. Så vi kan se, höra, smaka, lukta, känna det vi tänker och eftersom vi ser det, hör det, smakar, det, luktar det och känner det så glömmer vi bort att det enda det var en tanke, inget annat än en tanke. Och har vi då en massa människor runt omkring och särskilt de som älskar oss som ska vara vårt trygghet som också tror på det de tänker. Va? Helt plötsligt så lever vi en, i en verklighet som faktiskt inte finns. Mm. Vi förlorar oss i denna mardröm. Kallat livet. Mm. Mm. Wow. <laughs> ja, då ska vi se vad vi har kvar här. Ja, men karaktärerna. Mm. Hur kommer det säga att det blev just de namnen? Kommer det till dig också bara då? Var det en självklarhet att det skulle vara Mia, Johanna och så här, Eller har du tänkt efter? Har du nej, något det, där, det där, tack. Mm. Det, nej, det där bara dök upp. Yeah. Jag har ingen aning faktiskt. Ingen aning. Utan det där dök upp. Mia, mm. Johanna. Det var bara som mitt, alltså, för jag känner när jag är i yeah. det här flåt och skriver så bara kommer det. Yeah. Yeah. Och då bara blir det. Och där finns en hund som heter Rut. Mm. Och, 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 och min ene son, han heter Jakob och hans mm. tjej heter Lovisa. De har en hund som heter Rut. Mm. Mm. <laughs> så det blev den hunden. Ja, ja. <laughs> uh... mm. Nej, det kommer. Och när det inte kommer, senja, då får man släppa det Exakt. Det är inte en process av att tänka mm. mer. Mm. Det är inte en process genom att analysera och grubbla. Utan allting i livet, om det så är kreativitet, eller sinnesfrid vi vill åt så finns sinnesfrid och kreativitet att finna i mellanrummet. Mm. I släppandet, i avsaknad av tanken. Mm. Vi sover på saken, mm. vi, vi låter det vara en stund. Det är samma sak. Va? När tankarna skingras, det som är kvar är både sinnesfrid och ro men också klokhet, driv, motivation. Allting vi söker finns bortom tankarna men döljs av Just det vi tänker. Mm. Jag tycker det är jätteviktigt att du tar upp det här konsten med att släppa taget. Yeah. För det kan ju bli en blockering. Precis. Att sitta där och, och gräva och så här. Det skapar ju stress och det yeah. skapar ångest. Och att man yeah. Nu måste prestera mm. och prestera. Man, man har den känslan av att man måste komma fram med någonting. Mm. Och så blir det bara att... Det kommer ingenting ur det. Men sen Nej. när man väl släpper taget, Nej. andas in och ut Nej. och bara... <sighs> back. Och det där är inget konstigt, men det är det som min bok handlar om. Mm. Den enda källan till oro. Den enda källan till stress. Den enda källan till ångest. Den enda källan till panik. Den enda källan till depression. Mm. Du vet, oro, mer oro, stress, mm. ångest, panik och sen slår systemet av depression. Va? Mm. Den enda källan är tanke. Mm. Problemet är att världen ser oro, ångest, stress, panik och depression som en sjukdom. Stanna upp lite. Det är ett friskhetstecken. Är du med? Den känslan av oro är en signal från livet som säger Dennis, tro inte på det du tänker. Det är bara en tanke, inget annat mm. än en tanke, mm. ingenting. Om jag fattar det så kan jag släppa det jag tänker. Då händer två saker. Sinnesfrid och sen svaren kommer. Men om jag inte fattar det så fortsätter jag grubbla och varje tanke känns mm. så det går över till oro och fortsätter jag grubbla. På, yeah. på. Och det som bygger på är egentligen det livet som försöker påkalla min uppmärksamhet och säga Dennis tro för fan mm. inte på det du tänker. Och till sist har livet inget annat än att göra än att strypa dig. Mm. Öka hjärtslagen, det är det sista signalen den har. Ju mer ont det gör du vet om du har handen på en varm platta, mm. ju varmare du blir, det är en signal från livet som säger till någonting måste du lyssna på. Va? Mm. Och till sist när du inte har lyssnat så finns det ett skydd kvar. Va? Det är slavsystemet Depression. Och då tar vi depression som en sjukdom. Nej, depression är ett skydd. Va? Mm. För att vi inte ska få hjärtinfarkter, för att vi inte ska dö av denna kramp. Va? Mm. Depressionen, när du är deprimerad, och någon frågade vad ska vi äta ikväll? Jag orkar inte ens tänka på det. Mm. Det vill säga, vi förlorar vår förmåga att tänka. Det är ju för att vi ska komma åt mellanrummet. Det är för att vi ska släppa det. Va? För i släppandet finns friskheten, sundheten. Så till och med det livet när vi inte själv fattar att vi ska släppa det vi tänker så förlorar vi förmågan att tänka. Och Det är, inget, det är ingen sjukdom. Det är det är ett skydd. Det är en räddning. Va? Problemet nu, det är att den traditionella psykologin medicinerar bort detta skydd. Mm. Det är galet. Ja, speciellt i USA. Ja, yeah. och vi, vi ser det här nu också. Och här nu också den jag, ångesten, den oron. Bara... Yeah. Ångesten, oron, och detta är mitt huvudbudskap. Mm. Det är ett friskhetstecken. Det är en signal, först som en viskning. Dennis, tro inte på det du tänker. Mm. När jag fortsätter att gå in i gamla spår och älta och försöka lösa genom att tänka så ökar den här rösten sin styrka. Sa Dennis, jag säger tidigare innan, Tror tro mm. för fan inte på det du tänker. Och till sist så skriker rösten genom att, att strypa det och öka hjärtslagen. Mm. Och när du inte lyssnar, jag tar det igen, då slår systemet över. Mm. Det, det, det är ett överhettningsskydd. Det är ett friskhetstecken. Och att inte den traditionella psykologin ser att det är ett friskhetstecken, det får man mig en gåta. Mm. Det är exakt samma skydd som när du lägger handen på en varm platta. Mm. Det är samma skydd som när du brutit benet. Va? Du kan springa, men det gör ju ont. Smärtan är till för att du ska sitta still. Mm. När det är starkt ljus, det gör ont. Smärtan är till för att du ska blunda. Mm. Starka ljud, gör ont. Smärtan är till för att du ska kanske flytta dig till ett annat rum. Va? Luktar det illa håller du för näsan, smakar det illa spottar det ut mm. och känns det inte bra tar du bort mm. handen. Det finns en psykologisk smärta. Psykologisk smärta har ett budskap. Dennis, tro för fan inte på det du tänker, det är bara en tanke, inget annat än en tanke. Mm. Låt det vara, det finns inga svar i tänkandet, låt det vara. Och då måste vi ha tillit till principen av livskraften, det är liv som lever i allt levande. Mm. För om vi tror att vi släpper det till ovisshet, då fortsätter vi vara igång. Va? Mm. Men om vi kan veta om att det finns någonting bortom tankarna, detta liv som lever i allt levande, och att det är det livet, detta flöde, mm. som inte bara boken tar form, utan svaren kring hur man ska hantera sitt förhållande, sin situation, tar form när vi släpper det. Mm. Det är underbart att veta. Den psykiska hälsan den, den sviker oss aldrig. Aldrig någonsin. Det enda vi kan göra det är oskyldigt jobba emot i tanken. Precis som att vi oskyldigt kan försöka läka såret. Va? Men vi läker inte såret. Läkningen är bortom Dennis. Den kommer detta leva. På med liv, läker av sig själv. Bort med liv. Mm. Ingen läkning. Va? Det är inte Dennis. Mm, mm. Och detsamma gäller psyket. Så pausa med, med ångestmedicinen. För här har du det enda du behöver för att komma ur det stället där du befinner dig just nu. Det är det hoppfulla budskapet. Mm. Det är det hoppfulla budskapet jag vill ge till mammor och pappor mm, mm. och till döttrar och söner. Att bortom den här berättelsen som, som är intressant och mm, spännande och, mm, mm. och få, få oss och, och att komma in i ungdomars vardag. Mm. Bortom den så finns det ett väldigt, väldigt hoppfullt budskap mm. som har fått massor av läsare redan innan boken mm. kommit ut. Att, att återuppväckas till friskhet, mm. till den ro som fanns där från födelsen. Va? Mm. Detta liv, de små barnen va? Som, som, som är glada. Villkorslös kärlek, villkorslös självförtroende, mm. villkorslös tacksamhet, villkorslös kreativitet, villkorslös driv. Mm. Allt det kommer det ta liv som lever och levande. Men text tyvärr av de tankar som, mm. som verkar mm. verkliga. Mm. Ur, ur min egen erfarenhet, jag bara fick det till mm. mig nu som jag vill dela med mig utav, är att um, en gång i tiden så var jag också i flyktbeteende. Just mm. nu när vi snackar om medicin och mm. så här. Och mitt min flykt var ju alkohol och piller. Mm. Det löste ju aldrig problemet på djupet utan det mm. var ju bara ett snabbt plåster. Mm. Vad som öppnade upp mig mm. och påbörjade den här processen av självupptäckt och självinsikt. Mm. Det var just en bok. Mm. Så jag vet kraften i mm. att läsa någonting där mm. det finns ett sånt budskap mm. som kan öppna upp för så mycket. Och just när det är i den här formaten också. Mm. Att det är ju inte fakta så, utan det är en berättelse. Mm. Och det är en berättelse ur ett perspektiv som jag tror många kan relatera till. Mm. För det är så pass stort område idag just med psykisk ohälsa mm. för ungdomar och som du säger föräldrar som vill förstå sina barn bättre. Mm. Att de här snabbfixen, de kommer aldrig att fungera i längden. Det är inte hållbart. Nej. Utan dyk in till roten. Precis, och, och det är underbart att ser För det är ingenting som behöver fixas. Va? Mm. Alltså, det är inget fel på oss. Mm, mm. Det är inget fel mm. på oss alls. Utan det är, psyket är friskt. Mm. Hjärnan kan det vara fel på. Jag har en mm. syster som har en hjärnskada. Men hennes psyke är friskt. Mm. Va? Det, det, det finns en skillnad mellan hjärna och psyke. Psyke är den klump som finns i huvudet. Va? Mm. Psyke är den skärm, medvetandet, där livet spelas upp. Va? Och livet spelas upp av principen tanke. Tanken kommer inte från hjärnan. Mm. Tanken kommer från det liv, från detta flöde. Mm. Tar form i medvetandet och skickas till synen, hörseln, smaken, lukten, känslan, så vi kan se, höra, smaka, lukta. Mm känna det vi tänker. Och det som är där det är bara en film. Va? Mm. Friskheten är detta liv. Vi är alla detta mm. liv. Så det är ingenting som behöver fixas. Det enda som händer, det är att det behöver bara skifta lite på mm. skärmen. Va? Mm. Och så fort det blir lite space på skärmen, mm. lite mellanrum, lite flöde. Va? Det är friskheten. Mm. Och det kallas på engelska resilience. Mm. Återhämtning. Det vill säga att vi kan aldrig vara i denna ångest hela tiden. Utan ångesten dyker upp och försvinner. Va? Mm. För att den följer tanken. Men, men om vi är i detta tänkande hela tiden så verkar det vara en konstant ångest, för den känns. Va? Mm. Men ärligt talat, tanken har ett flöde. Tankens principer dyker dyker upp och försvinner. Och Jag älskar din metafor med plåstret. Mm. Är du med på att det inte är plåstret som läker såret? Mm. <laughs> det är livet va? Mm, mm. Och Det är heller inte alkoholen som löser, inte mm. medicinen som löser, inte ångestdagboken, inte skärandet, inte löpningen, mm. inte trädgårdsterapin, mm. inte hundterapin, inte ljusterapin, inte fisketuren, inte Hawaii-resandet Det är plåster va? Mm. Problemet är om vi låter människor tro att läkningen ligger i plåster. Mm. Då måste vi ha ett plåster för att läkas. Det mm. behövs inga plåster. Nej. Läkningen kommer detta liv. Låt livet flöda, avslöja tanken, den är inte lika verklig som den verkar vara. Och då är det klart. Mm. Mäktigt. Mm. <laughs> mm. Om du skulle summera dessa 250 sidor mm. till en kraftfull mening. Vilket kan vara väldigt begränsande. Yeah. Men om, om du ska framföra det i en mening lite grann. Om du ska säga det här är det boken handlar om. En villkorslös guidning till sinnesfred, ro, psykisk hälsa. Villkorslös guidning. Därför att Boken innehåller inte psykisk hälsa, ro, sinnesfrid. Boken pekar på sinnesfrid, ro. Och när folk tittar i den riktning som boken pekar. Och man bara överväger att det som boken pekar på är sant. Om man överväger att det som den traditionella psykologin pekar på inte är sant. Mm. Mental träning inte är sant. Personlig utveckling inte är sant. Utan istället titta på vad pekar principerna på. Kan det vara så att principerna som förklarar varför den psykiska ohälsan ökar? Kan det vara så att principerna som förklarar hur den psykiska hälsan åter kan väckas till liv? Kan det vara så att de principerna är funna? Och att de finns bortom berättelsen i denna bok? Men det är inte boken utan det är inte heller principerna utan det är vad de pekar på. Mm. Och när vi tittar på dem så blir allting bara begripligt för oss. Nej men dra åt helvete! <laughs> det är bara en tanke mm. och en tanke är inget annat än en tanke, ingenting. Men verkar vara något för den som tänker. Mm. Jag coachar en kille som heter Gustav, han är 10 år. Jag berättar för honom att den enda stund som finns är nu. Och det är nu som alla upplevelser av livet tar form. Så kollar vi efter. Finns nästa julafton? Finns nästa påsk? Finns nästa månads möte, finns nästa veckas möte, finns kvällens stund i soffan. Så visar jag för Gustav att ingenting av framtiden finns överhuvudtaget alls. Utan det enda sättet att komma åt framtiden det är om det dyker upp en tanke i medvetandet. Så vi kan se nästa julafton, höra den, smaka, lukta den och känna den. Fast det är inte nästa julafton vi ser. Det enda vi ser är just den tanke tanken. Det enda det är, inget annat än en tanke, ingenting. Vet du vad Gustav sa då? Mm. Han sa det är bara en dröm. Mm. <laughs> Gustav i tio år och fattade mm. att framtiden är inget annat än en dröm, bara en dröm. Så frågade jag Gustav, när min son Adrian var fyra år och han berättade att han hade drömt att farfar hotat honom med kniv mitt i natten. Så frågade jag, vad tror du jag sa till farfar när jag ringde upp mitt i natten och skulle reda ut problemet? Och Gustav sa, du ringde inte upp väl? Nej varför inte det? Nej det var bara en dröm. Mm. Okej, frågade jag Gustav. Tror du jag sa så här till Adrian? Varför drömmer du så om farfar? du fan du mår dåligt, dröm positivt. För det är alla råd man får va? Så sa han, nej så sa du varför inte det? Man kan inte bestämma vad man drömmer. Mm. Då frågade jag honom, tror du jag sa så här till, till, till Adrian? Pappa ska lära dig hur man drömmer. Du kommer aldrig ha såna hemska drömmar framöver. Nej, sa Gustav, man kan inte bestämma vad man drömmer. Du, då frågade jag Gustav senare. han är bara 10 år. Och du ska komma ihåg, Gustav har inte läst en enda bok om drömmar. Mm. Mm. Han har inte läst en enda bok om, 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 om föräldraskap, barnuppfostran. Har du lagt märke till att 10-åringar inte kan särskilt mycket? Mm. Mm. Däremot har de fattat allt. Så jag frågade honom, vad tror du jag sa till Adrian då? Och då sa han, du sa, det är bara en dröm och drömmar inte på riktigt. Och det är huvudbudskapet i min bok. Framtiden mm. är inget annat än dröm. Inget annat än bara en dröm. Men vi kan inte bestämma vad vi drömmer. Men om vi fattar att det är en dröm så spelar innehållet i drömmen mindre roll. På samma vis att det förflutna är inget annat än en dröm som vi drömmer nu. Och ju mer vi fattar vad en dröm är, desto mindre bryr vi oss om vad vi drömmer. Mm. Utan vi inser att det bara är en dröm. Och Nu mm. kommer det underbara. Vad vi än tänker nu om den här stunden nu, om boken, om Dennis, som Xenia, om de som tittar, vad vi än tänker nu om nu, så är det också bara en tanke. Mm. Det finns ju alltid en alternativ tanke som man skulle kunna tänka. Så vad händer om man lägger alla tankar, det vill säga alla drömmar om framtiden, det förflutna, alla drömmar om nu, alla tankar om vem man är? För man är ju ingen tanke, man är den som tänker. Om mm. vi lägger alla tankar åt sidan, vad finns kvar när alla tankar skingras? Och det är det som finns kvar i sanningen? Nu, här, ro, friskhet, kärlek, tacksamhet. Och sen är det lätt att drömmen tar form igen, vad vi förlorar oss i drömmen. Men det är ingen fara, det är bara en dröm. Mm. Och den heter oro, ångest, skräck, panik, rädsla. Fortfarande en dröm, inget annat än en dröm. Ja, yeah, jättespännande. Jag känner ju att den här timmen eller vad det nu har gått, mm. tid, är också bra tid. det är bara en <laughs> um, Väldigt inspirerande och det, det har inte bara varit en intervju för mig. Det har ju varit lite coaching för mig också kan jag säga. Så det jag är jag tacksam för. Ja, detsamma, tack. När kommer vi se den här boken ute och när, mm. när får vi möjligheten till, till att få, få ta del av den? 15 maj kommer den fysiska boken ut i butik. Mm. Den 14 maj har jag en bokrelease eh, i Malmö på Malmö Live. Så boken går live dagen oh, innan den går live egentligen. Och där jag signerar böcker och berättar om boken och håller mm. en föreläsning. Men den 15 maj i butik och sen någon gång där eller efter så kommer den ut också som, som ljudbok framöver. Det kan vi mm. prata om när det är tid. Kanske mm. du kan få komma tillbaka och intervjua mig. Det blir en liten nugget. Ja, precis. En liten sån. Ja. Fantastiskt. Då kan man hitta dig, man kan ju hitta dig på din hemsida. Mm. Dennisvesterberg.com. Mm. International. Precis. Och sen kan man lyssna på Thomas och Dennis podcast. Just det. Vi finns, vi finns därpå, där på poddar finns. Mm. Uh, man kan uh, lyssna på en del ljudböcker mm. på Storytel. Uh, man kan köpa boken uh, ”Bara en tanke”. Värma upp lite grann. Precis! Ja. Eller så kan man göra som en tanke, låta det vara. <laughs> <laughs> det är fritt fram. Uh, jag är så tacksam för att du uh, tog dig tid att ställa frågor och, och var min uh, eller var vår guide genom det här samtalet. Mm. Ja men ömsesidigt och tacksam för att få komma hem till ditt hem här <laughs> ja, tack, i Landskrona som har varit mitt gamla hem en gång i ja. tiden också. Inte tack... här då Nej, men... Men, men... I Landskrona, men det är härligt. Mm. Och sen så tackar vi också Creandia Event och Kommunikation yes. som producerar den här mm. Lille filmsnutten och Niklas som sitter bakom kameran här också. Och Lena, min underbara fru som, som gjorde det här goda kaffet. Mm. Ja men verkligen. Stort tack! Och ja, mina vänner. Det var bara att fortsätta.